Tjenare, nu sitter vi här på E4-an. Visst är det E4-an? Ja. Härligt. Bra att man har koll. Och i alla fall, jag har suttit och proddat en låt under resans gång. Ibland när man har en liten tight deadline, så att säga. We've all been there. Så, ja. Får man helt enkelt använda den tid man har. Och nu i det här fallet var det 6 timmar bilfärd mellan Stockholm och Örnsköldsvik. Så, jag har ett litet track här som vi ska sitta med och pilla med. Och köra en liten tip of the day medans. Det där är liksom versintrot till låten. Ni kanske hörde de här lite 80-talsinfluerade disco-stråkarna. Kan sola dem och spela igen. De låter ju samplade, men som ni ser här är det ju ett midi-spår där. Jag kan till och med öppna den här. Ni fattar grejen. Helt enkelt. Jag ska visa lite kort hur man kan få fram såna lite coola retro-stråkar med ganska basic effekter. Man kan göra det antingen i EXS24 eller om man som jag kör Contact. Session strings, jag tror att de följer med i, om man köper Contact så, eller Complete som jag gjorde, så kommer de med. Och då har de här som heter Fals och Scoop. Och Fals är då det jag använt nu, det är när tonen då faller neråt. Så jag öppnar en sån, ser den ut sådär. Det är en väldigt bra idé, Marcus. Jag gillar att spela. Då låter de så här. Och ibland får man göra dem lite längre. För att den ska hinna med att pitcha ner. Man kan även, om man använder Logic's Retro, eller Logic's EXS24, så kan man använda pitch-hjulet. Men det är mycket jobbigare, och eftersom jag nu har köpt den här så vill jag använda den. Och ja, hur får man då det här, om vi jämför med det här ljudet. Hur det gamla originalet låter. Så är det väldigt enkelt. Framförallt är det en liten dist. Då har jag ett fantastiskt tips till er alla att använda Fab Filters Saturn. Ja, massa coola. Det är som en multibandsdist. Inget man måste använda för just det här. Verkligen inte, men den är trevlig. Den har lite olika vintage och lite amps och sånt. Man kan använda som presets. Så vi börjar med att dista den här lite grann. Där ungefär. Och sen för att få det där lite retro-soundet så kan vi ta bort den eventuella botten som finns. Och även ta bort lite topp. Vi kan även slänga på ett litet rums-reverb. Nu har den här ett inbyggt reverb som man skulle kunna använda sig av. Tar upp den lite grann. Men nu kommer det bästa av allt. Vi sätter en gate.
för att klippa av den eventuella eftersvansen. Och få det här hackande ljudet som den originalstråken har. Ni hör att den klipper till ibland. Det är på grund av att jag har en väldigt snabb attack, knappt någon hold och kanske en non-release. Men egentligen inte det heller. Gate kan vara bra att sätta först. Eftersom om vi vill ändra om de här effekterna så kan det vara bra att ha dem efter. Vi lyssnar. Ta en till. Dra upp den där. Så, enkelt. Pang. Hur stor skillnad var det då från mina gamla? Jag har en liten kompressor på det där. Det kan man också ha sen efterhand. Trycka upp det lite. Ja. Mm. Ja. Yes. Good man. Så. Summan av kardemumman. Allt går att göra i datorn. Och i bilen. Eller hur, Marcus? Absolut. Så ni har inga ursäkter längre. Nu kan ni göra färdigt allt. När som helst. Och här kommer då sluttracket som ni kan lyssna på. Tack och hej. Vi ses nästa vecka. Samma tid, samma kanal. Hallå där. We'll be right back.